Hansen och Dalens formation som inleder. Hansen här över till Dalen som skjuter det stället i mål. Då har Jonathan Dalen gjort sitt första SHL-mål i karriären. Pucken hos La Ledia. Dalen. Och så kommer skottet i mål! Emil Pettersson är 2-2. En av hemvändarna har nätat. Resultat mellan klubbarna. Tim Eriksson hittar här till La Ledia. Så skjuter där skottet. Syn i Jonathan Dalen i mål. Så kommer Halloran och här är läget för Dalen! Visst. Dalen hittar Pettersson och då är det kvitterat! Dalen till Pettersson